Vi sätter igång en inspelning. Den är igång. Varsågod åklagaren. Ja, det här gäller en händelse den 27 mars. Har du någon kontakt med Oskar vid det här datumet den 27 mars? Ja, via sociala medier. Sociala medier? Ja, Snapchat. Har ni kontakt varje dag eller har ni kontakt då och då? Den dagen? Ja, eller jag tänker rent allmänt. Ja, jag har haft kontakt. Det har varit en, alltså, ja. Ja, är det varje dag ni har kontakt eller ibland? Eller? Alltså det har varit på Snapchat. Mm. Och så. Och är det varje dag då eller någon gång då och då? Nej, på Snapchat då var det så här, alltså, vi skickar oftast bilder till varandra. Och då försöker jag igen, är det varje dag ni skickar bilder eller meddelanden till varandra på Snapchat? Eller är det alltså, någon gång i veckan eller någon gång i månaden? Hur ofta har ni kontakt, du och Oskar? Alltså, per dag, det var några Snapchat-bilder som gick i kass. Så jag vet inte riktigt hur många. Ja, jag börjar om från början. Hur länge har du känt Oskar? Ja, ungefär ett år. Mm. Träffas ni varje dag? Nej, kanske på en gång eller två gånger i månaden. En, två gånger i månaden. Ja. Hur ofta har ni kontakt på Snapchat? Ja, det har vi väl rätt ofta. Är det varje dag eller någon gång i veckan? Kan eller? Det vara varannan dag. Varannan dag? Ja, typ. Mm. Har ni bara kontakt du och han då? Eller har ni kontakt i någon kompiskrets? Eller? Ja, alltså, vi är gemensamma vänner. Mm. Och även på Snapchatten då, eller? Ja. Har du någon speciell grupp som ni är kompisar där som man skickar till? Ja, vi hade en grupp. Mm. Till. Vad heter den gruppen? Medless. Okej. Okay. Och då är ni flera stycken i den här gruppen då? Ja. Får du några meddelanden av Oskar runt den 27 mars, en fredag? Ja, det har jag fått. Mm. Vad var det för meddelanden du fick då? Ja, det var bara Snapchat-bilder på till gruppen. Mm. Vad var det för bilder då? Det var bilden var ute. Bilden var ute? Ja, precis. Fick du några andra bilder av honom? När är det sista gången du fick bilder från Oskar? Sista gången då efter det här händelsen. Alltså... Det var sista gången? Ja. Vad fick du för bilder av honom då? Då såg jag bara en bild när han var ute och som... när han var lite blodig. Handen och så. En bild när han var ute och blodig? Ja. När du säger att han var ute, vad betyder det? Ja, alltså... var en bild när han var ute. Jag tog mig in i en bil. Okej. Okay. Och vad var det som var blodigt? Tror jag runt om händerna och så. Tror du att det var runt händerna? Ja. Var det något mer på bilden? Nej, inte vad jag minns. Hur reagerade du på den här bilden? Jag tänkte så mycket först eftersom jag vaknade precis från powernap. Mm. Så, ja. Vad tänkte du sen då? Nej, men sen när jag som läste på alltså, det alla andra från gruppen skrev. Mm. Så var det väl alltså, det tog ett tag för mig när han reagerade vad som hade hänt och så. Vad stod det i de här meddelandena? Jag minns faktiskt inte. Det var ett tag sedan. Mm. Sa Oskar någonting om, eller skrev Oskar någonting om vad som hade hänt? Eller frågade du? Nej, det enda som jag minns som han skrev var att, ja, att han skrev så att han älskar en bror. Det var det jag minns. Mm. Som text var. Skrev Oskar någonting om att om han var skadad på något sätt eller? Inte riktigt vad jag minns. Nej. Du minns inte? Nej. Eller skrev han inte så eller minns du inte? Ja, han skrev där att jag älskar det. Bro, det skrev han. Det skrev han? Ja. Minns du han berättade någonting om vad som hade hänt? Ja, han hade hamnat i någon
bråk med någon kille. Någon bråk med någon kille? Ja, precis. Mm. Berätta om hur bråket gick till. Nej, inte riktigt. Berättade han om han hade gjort någonting mot killen? En gång till. Berättade Oskar någonting om han hade gjort något med den här killen? Ja, de hade slagit så han och killen. De hade slagit han och killen? Ja. Mm. Berättade hur de hade slagits? Nej. Mm. Berättade Oskar om det fanns någon kniv med? Ja. Vad berättade han om kniven? Han sa inte så mycket om kniven. Jag menar att han hade med sig en kniv. Har du följt rättegången på nyheterna eller så? Eller lyssnat på nyheterna och läst i tidningarna? Ja, lite. Ja. Har det påverkat dig idag? Det du säger idag? Ja, hur menar du då? Att det har ändrat dina vittnesuppgifter? Nej. Nej. För med rättens tillstånd på sidan 153. I förhörs. I förhörsbilagan. Mm. Och så sa du 153. Ja, i mitten av första stycket. 153. Varsågod. Mm. Då står det antecknat så här i ditt polisförhör. Han, du hänvisar till Oskar, säger inget om vad killen och hans kompisar gjorde. Han säger inget om att de andra utsatt honom för några närmande eller att han blivit attackerad. Hur kommer det sig att det står antecknat? Eller, kommer du ihåg att du sagt så här till polisen? Jag minns att vi hade pratat. Mm. Hur kommer du säga att du säger att det har varit bråk med någon kille här idag? Att de bråkat, att man hade slagits? För det var liksom det jag minns i så här. Ja. För det här står det på förhöret att du uppläst och godkänt. Det betyder att polisen har läst upp det för dig och att du har godkänt det. Kommer du ihåg att du gjort det? Ja. Mm. Hur kommer det sig att dina uppgifter idag skiljer sig från det du sa till polisen? Så jag vet inte, jag ser bara som jag inte minns här nu. Mm. För du sa idag också att du inte vet så mycket mer om vad Oskar skriver om kniven. Mm. Sidan 152, sista stycket med rättens tillstånd. Det är tredje raden nerifrån. Varsågod. Oskar berättar han bråkat med killen för att han misslyckades i stereoaffären. Oskar säger att han har huggit kniven, att han har använt kniv. Mando frågar vad som hänt med killen. Oskar svarar att han är skadad. Oskar säger, shit, vad har jag gjort? Stämmer det? Ja, det är samma. Tack för några frågor. Försvaret, några frågor? Inga frågor, tack. Målsägandebiträdet? Nej, tack. Och jag har inte några frågor, så det innebär att förhöret med dig är avslutat.